idag så kommer jag köra här med Maja och Mikko. Maja då, min bästis. Och vi kommer köra Pika Carlo Challenge. Och jag bara fick spela lite här med av Isak. Så han är nere i källaren där nere under mig. Och nu kommer vi spela lite, jag och Maja. Så vi tänker att köra Pika Carlo Challenge. Så häng med på det. Okej, nu så ska jag och Maja köra. Ska du börja se färg eller? Okej, vit. Nu måste Maja ge mig, alltså, fyra vita saker. Så, okej. Eller, vänta. Maja, ska vi inte köra att man, jag också ska ge dig fyra vita saker? Okej. Nej, jag vill inte här. Du får köra. Jag acceptar. Oj, vad buggigt. What? Jag fattar inte vad som händer. Jag kan inte trycka på accept. Vit. Vit. Okej. Okay, go. Oh, what's up? Oh, jag har inte en snowcat. Skulle vara jättekul om du ger mig den. Snälla. Jag hade en, men jag råkade try den. Jag tänker bara visa lite mitt inventory så länge man gör så. Som ni ser, det där är ett bra djur. Och den låter jag ha. Och så har jag lite vagnar. Och lite food. Och lite en bil som är legendary som det finns. Lite toys. Och inga gift. Oh, tack. Okej. Okay. Woohoo, trade, du är successful. Jag ska bara säga en sak till er, hörni. Att kan ni ge mig tre drakar och jag ger er, ska vi se här, jag ger er en råtta, jag ger er en sån här som inte finns och en sån här som inte finns. Det skulle varit jättekul om ni ger mig det. Kan jag också gå till er? För jag vill ha tre drakar så kommer du få jättebra saker. Men... Nej, okej, nu kom... Okej, nu kör vi. Museifärg. Jag väljer... Ja. Brun. Brun. Nice, okej. Brun, alltså skämtar du med mig? Nej. Jo, men du kan få den. Den. Eller vänta, kanske inte. Den här är brun. Den här är också brun. Du kan få en pinne också. Eller inte den, det behöver du inte. Du kan få en sån. Jag ska ha jättebra. Då får du mer. Men alltså vänta, min kompis här vill någonting. Han har blivit skammad eller någonting. Okej, trada mig. Jag kom skammad. Ja. Men fem är det. Ah, ja, jag ska säga en färg. Blå. Min favoritfärg är blå. Blå. Okej, nu kan vi. Så länge om nu, vi kan... Vänta. Att vara snäll då du får gitt. Men du flexing hela tiden. Vad får jag? Okej. Nu. Vad är det med?
Ja, och han bara säger att jag flexar med mina djur. Men vem är det som flexar med sin Fly Ride Neon Pink Cat? Du, ja. Okej, vilken färg säger du? För alltså han... titta, han ska, alltså han håller på och sånt mot mig hela tiden. Han bara, åh, titta min neon cat och sånt. Vilken färg är det? Maja, det här är på Maja, detta är på YouTube. Oj. Ja, Maja är bara konstig. Men säg en färg. Jag säger min bästa färg som finns. Gul. Skämtar du med mig? Nej, gul är jättebra. Jag vill ha banansaker. Åh, tack. Den. Nej, inte den. Den finns inte. Okej, vad tycker ni vi ska ge? Maja, jag har inget gul. Okej, jag har ens. Jag har... Eller jo, vänta. Jag tror jag har något gult. Okej, jag ska accepta den här traden. Vad säger de? Jag vet inte, jag tänker inte på det. Men vänta, jag vet inte vad jag vill ha. Vi går till en annan ställe. Ja, det är nog bäst för de pratar väldigt mycket här. Men vart ska vi gå? Nej, jag kan inte få filma. Vänta, om jag blir kid så får jag rida på dig. Så får du köra mig. Åh, nu blev det helt... Right. Okej, nu kör vi. Det här är Mr. Pingo. Men vi kan stå här i luften. Ja. Ja. Men han har ju en neon pink cat. Nej, det var inte han. Och jag skojar bara. Okej, säg... Jag säger... Vänta, svart. Svart. Ja, svart. Tror du. Okej. Ni kan gärna adda mig på Roblox. Jag heter Irma Mimma. Kommer skriva i länken så. Så får ni se vad jag heter om ni vill adda mig. Och få lite gratis saker och göra mig gratis saker. Hej. Ja, videon är slut. Jag ska... Men snart lägger jag ut videon. Snart är det slut liksom. Gärna att ni like. Och vad är det? Skämtar du med mig alltså? Ja, men det är ändå en ultra rare och come on och ultra rare. Oh, tack så mycket. Du fick min och nu får jag en sak av dig. Och jag har inte ens den. Trade was successful. Så kul. Okej, se en färg. Röd. Skojar du? Jag ska inte ge dig. Nej, jag ska inte ge dig. Jag bara skojar. Nej. Jag vet inte. Ta-da. Det är ändå rätt bra ju. Rare, uncom. Trade was successful. Okej, vi kör igen. Vilken färg? Orange. Orange.
Jag ser orange. Alltså, men jag har ingen sån, så det är väldigt skönt. Snälla Robin. Åh nej, nu vill hon bjuda mig. Cookie vill bjuda mig på party. Oj. Jag klipper bort det sen så. Alltså jag tror videon kommer vara i några minuter till så. Jag tror det kommer upp en ny video imorgon typ klockan 1 eller typ 2. Så. Ja. Nej, jag har inget mer. Videon är snabbt klar. Alltså. Men då får du ju ge mig detta. Ja, okej. Titta, imorgon jag ska spela typ i några minuter till. Och sen imorgon måste jag spela ungefär klockan 1 eller 2. Vi kan säga direkt. Vi kan inte spela, så vi får lova. Vi måste ha någon som kan vara på hotellet. Ja, jag kommer snart. Du tycker han att jag är bra på Fortnite. Vill ni se hur jag ser ut? Hej då. Accept the trade. Trade was successful. Okej, Maja, nu får jag säga färdig och det är sista, okej? Sen måste... Ja. Jag säger... Skämtar du med mig? Nej. Candy vill... Det kanske är någon av er. Okej, jag accepterar. Yay! Okej, groa. Jag har ju... Jag kommer inte ge den. Maja, kan du se en annan färg? Va? Jag har inte groa. Ta typ grön eller något. Jag tar... Kom igen, skynda. Alla väntar. Okej! 1, 2, 3. Jag väljer... Säg nu! Ljusblå. Vänta. Det är allt jag har. Okej, Maja, kan vi gå ner snabbt? Oh my gosh. Vänta. Okej, Maja, kom så ska vi teleportera dig till mig. Okej, hon får vara där. Okej, nu så. Okej, jag tänker att vi ska säga tack för att ni har kollat på den här videon. Vi ses imorgon som jag har lovat er. Så, tjigalisha! Hej då!